Vi ska nu titta på summan av trigonometriska funktioner. Om vi har sin x plus cos x, kan vi då skriva det här på något annat sätt? Så det är det vi ska undersöka idag. Kan vi skriva det här som en sinusfunktion? Och det kan vi. Om vi tittar på sin x plus cos x. Sin x plus cos x. Ja, det är ganska klart att vi inte kan skriva den som sin x bara. För sin x, skulle vi skriva den som sinus x, då skulle cos x alltid vara noll, och det är den inte. Så sin x, den har för låg amplitud. Men om jag istället skulle ha ett annat tal än 1 framför sinus. Om jag säger att jag skulle ta, om jag till exempel, nu vet jag ju vad det här ska bli, men jag testar med roten ur 2. Så, gånger sinus. Så, nu ser ni att den har samma amplitud. Men den börjar inte på samma ställe. Vi har en förskjutning som vi måste ta hänsyn till. Och vi kan kolla här nu. Om vi kollar nu vad de här skär varandra. Eller hur mycket den är förskjuten. Kollar vi på den där kurvan här. Här är det 0. Och går vi ut här, då ser vi att det är minus 45 grader. Så den är alltså förskjuten då bakåt, våran funktion. Så då skriver vi in, och ska vi ha minus, alltså när den skär x-axeln på minus 45, då betyder det att istället för x här ska vi skriva in x plus 45. För då får vi skärning vid minus 45. Så vi skriver in det så här. Ta bort den där. Nu ser vi att nu stämmer det. Så att vi kan alltså skriva den här som roten ur 2. Sinus x plus 45. Och det här kan man visa algebraiskt med hjälp av additionssatsen. Om vi tittar på högerledet här, då har vi roten ur 2 och sen har vi sinus x plus v. Och då vet vi ju att roten ur 2 kan vi skriva som sinus x plus v, kan vi skriva som sinus x gånger cos v plus cos x gånger sin v. Det är ju additionssatsen för sinus, och den har ni i formelsamlingen. Det man kan göra här som inte är så jättelätt att se, det är det att vi kan bryta ut cos härifrån. Ja, då ser ni, men vi har inget cos här. Nej, men det vi kan då göra, det är ju att vi skriver på det här sättet. Roten ur 2 cos v sinus x plus cos x. Då skriver jag här istället sinus v delat på cos v. För nu stämmer det. Cos v delat på cos v, det är 1. Men den här, att förstå varför man gör det, är ganska så svårt. Men då ska vi kolla här. Nu har vi fått sin v genom cos v. Ja, men det är ju tangens. Så roten ur 2 cos v sinus x plus tangens v gånger cos x. Och då tittar vi här. Ja, det här ska vara identiskt med det där. Så det här ska alltid vara lika med 1 sinus x plus 1 cos x. Och då så jämför vi. Det som står framför sinus här måste vara lika det som står framför sinus där. Så att då kommer vi att få att roten ur 2 gånger cosinus v är lika med 1. Det som står framför cosinus här måste vara detsamma som står framför cosinus här. Och här har vi ju roten ur 2 cos v tangens v. Så roten ur 2 cosinus v tangens v. Ja, det måste vara lika med 1. Men enligt den här så vet vi att roten ur 2 cos v är 1. Och då måste tangens v vara lika med 1. Och den vinkel som gör att tangens blir 1. Ja, det är ju då vinkeln pi fjärdedelar eller 45 grader. Så då har vi visat att
Jag kan skriva sinus x plus cosinus x kan jag skriva som rot under 2 gånger sinus x plus 45 grader. Och var kommer den här tvåan ifrån? Jo, om vi tittar här har vi ettor. Och den här tvåan, det är ju Pythagoras sats rot under 2. För vi har 1 i kvadrat plus 1 i kvadrat gånger sinus x plus 45. Och vi fick ju den här genom att vi tog inverstangens på 1. Så allmänt, om vi gör så här nu. Våran härledning som vi har gjort när vi har sin x plus cos x. Om vi gör så här, att vi översätter den till det allmänna fallet. När vi har ett tal a gånger sinus x plus ett tal b gånger cosinus x. Då kommer det här att bli roten ur a kvadrat plus b kvadrat, alltså Pythagoras sats, gånger sinus x plus v. Och vinkeln v får vi genom att vi tar tangens b genom a. I det här fallet jag härledde, då tog vi tangens 1 genom 1, alltså 1. Så då har vi fått fram allmänt. Och har vi a sin x minus b cosinus x, då byter vi bara ut plustecken här mot ett minustecken. Då är det här lika med roten ur a kvadrat plus b kvadrat, det är fortfarande samma, gånger sinus x minus v. Så. Då ska vi titta på lite exempel på det här. Vi ska titta på när vi har, det är 10,95. Vi ska skriva som en sinusfunktion. En sinusfunktion. Så. Och då så tittar vi på den här. F av x är lika med 2 sinus x plus 5 cos x. Då var ju formen att vi ska ta roten ur det som står framför sin i kvadrat plus det som står framför cos i kvadrat. Så att det här blir roten ur 2 kvadrat plus 5 kvadrat. Och sen ska vi ha sinus x plus någon vinkel v. Och den här vinkeln v, den får vi genom sambandet tangens v är b genom a. Och i vårt fall så var vårat b, det var det framför cos, det är 5. Och vårat a, det är 2. Så vi får 5 halva. Tangens v är 5 halva. Och sen tar vi arcus tangens på den här. Och då tittar vi på graphcalc. Så, och sen går vi på, ska vi se, jag tar den här lite mer så. Så då tar jag arctangens. Och sen tar jag 5 halv, alltså 2,5. Då får jag vinkeln 68,2 grader. Så att då vet jag alltså att f av x kan jag skriva som, och det här blir ju 5, det här blir ju 2 kvadrat är 4, 5 i kvadrat är 25. Då får jag roten ur 29 gånger sinus x plus 68,5 grader. Så då så ska vi titta på lite fler exempel. Ett är den och sen är den 2. Och då ska vi se på en annan. Vi ska titta på 10,96. Det som är skillnaden här då, det är att vi har istället för x så har vi 2x. Jag snart skriver upp den så att ni vet vad jag pratar om. 10,96. Då står det så här. Då har vi a. Vi ska skriva som, vi ska bestämma största och minsta värdena. Nej förresten, den kommer lite senare. 10,95.
1095c. Då står det så här: f av x är 3 sinus x halva minus 2 cosinus x halva. Vi ska skriva det här som en sinusfunktion. Då gör vi på samma sätt som förut. Vi ska då, här hade vi den. Vi kollar på vår formel. Då ska vi ta den där a kvadrat plus b kvadrat och roten och det. Så a, det var rot 3. Då får vi roten ur 3 kvadrat plus 2 kvadrat. Sen ska vi ha sinus x halva, för nu är det x halva, minus en vinkel v. Och den här vinkeln v, den ska vi ta reda på genom tangens. Tangens, den här vinkeln. Och då hade vi b genom a. Och a, det är 2. Och b är 3. Så vi tar arctangens på den där. Ska vi se. Så. Arctangens. Arctangens 2 tredjedelar. 2 delat på 3. Då får vi 33,7. 33,69, alltså ungefär 33,7. Så då får vi här 33,7 grader. Så då får vi alltså att f av x. Ja, vad var det här för någonting då? 3 kvadrat 9 och 2 kvadrat är 4. Det blir 9 plus 4, det är 13. Roten är 13. Sinus x halva minus 33,7 grader. Man kan också bryta ut en halva här. De gör det i facit, men det behöver man inte göra. Så jag sätter det inom parentes. Roten ur 3, sinus. Och då så bryter vi ut en halv här. Då får vi en halv x minus. Har vi brytt ut en halv här, då måste vi dubbla det där då. Och då så kommer vi ju få den här. Dubbelt så mycket då. Så då har vi 66 och sen har vi 1,4 och då får vi 67,4. Så, om man gör så. Men det måste man inte göra. Det är valfritt. Ja, då ska vi kolla lite på hur tar man fram största och minsta värdena. Jo, ni vet ju att amplituden, den talar ju om största och minsta värdet. Och fördelen med den här är, skriver vi som en sinusfunktion, då kan vi avlösa största och minsta värdet genom att vi kollar på amplituden. Så vi ska bestämma största och minsta värdena. Exakt. Största och minsta värdena till funktionerna. Och då så har vi a, f av x är sinus 2x plus cosinus 2x. Nu behöver vi faktiskt inte bestämma förskjutningen. Det räcker att bara ta fram amplituden. Och det här, det kan vi ju skriva som, vi har ettor, a och b är ettor här. Så att det här skriver vi som roten ur 1 kvadrat plus 1 kvadrat gånger sinus 2x plus en vinkel v, en förskjutning. Och tangens v, det var ju b genom a. Så tangens v är 1. Så vinkeln här, den blir 45 grader. Så det här är roten ur 2 sinus 2x plus 45 grader. Och största, den här amplituden, och den här är ju då, den är ju inte förskjuten y-led. Så att största värdet, det är roten ur 2, minsta, ja det blir minus roten ur 2 helt enkelt, som vi får där.
Så, jag tänkte att jag stoppar där så inte filmen blir så lång och sen går jag igenom lite fler exempel på lektionen.